Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi unboxa Kaja Cosmetics nya kollektion. Och det här är alltså Kaja Cosmetics sommarkollektion. Och det blir inte direkt ett test i den här. Vi unboxar, vi tittar på sakerna, vi doftar på parfymer. Vi har en trevlig stund tillsammans. Och vi kör helt enkelt på. Jag hade inte tänkt att göra en YouTube-video, men ni var så många som var: men snälla, bara gör en YouTube-video. Och då tänkte jag, ja men då gör jag väl det då. Och vi har lite merch, vi har bland annat en keps. Och som ni ser är det väldigt många grejer här i. Och det är ju för att jag som vanligt har köpt en till er och en till mig. Det betyder att hela kollektionen kommer en utav er ha chansen att vinna här nedanför. Och alla de detaljerna står i min beskrivning. Så låt oss helt enkelt dyka in i Kaja Cosmetics sommarkollektion. Okej, så först och främst har de släppt en liten merch keps. Och jag älskar kepsar och jag tycker att den här är superfin. Det står offline mode här och sen så står det Kaja där bak. Och det är broderat så det kommer sitta fint. Och kepsen, alltså jag kan inte svin mycket om kepsen, men det känns verkligen som en fin keps. Och som sagt, jag älskar att använda keps så här års. Nu är mitt, när frisyren är inte gjord för keps alltså. Ser ut som en treåring nu, men orkar inte spänna ut den och så och hålla på. Men kepsar är så bra sätt för att skydda sig i sommaren alltså, mot solen och så. So I like that a lot. Låt oss slicka ner den här stackars frisyren igen. Så först och främst är det alltså en keps. Det ser fin ut. Alltså det märks ju att Kaja Cosmetics verkligen satsar på merch och sånt när de säljer saker. Men jag är typ lite okej med det. Väldigt, väldigt söt färg. Och jag är väldigt taggad generellt på att det är väldigt mycket gult i den här. Okej, låt oss ta någonting nu då. Jag ska ta upp två då. Så jag blir klar någon, nu ska vi se. Här är två utav samma, då ska vi se, jag ska bara ställa bort lite här. Här är också två, jag får sortera ut lite. Men hur som helst, en sak som de då har släppt som jag är faktiskt mest taggad av allting i hela kollektionen. Det är Kaja Cosmetics Summer Savour, heter kollektionen? Det eller bara den här? Skitsamma, hörni. Det här är i alla fall en UV-mist för håret att skydda, nu ska vi se här, att skydda håret och hårbotten för solen. Det är alltså en UV-protection och det är då både UV-protection för hårbotten men också håret. Och varför är det då viktigt att ha UV-mist för håret? För det första, om ni som jag går och betalar dyra pengar för, till frisören och typ lägger ner jättemycket tid och vård på ditt hår och så använder du inget UV-skydd, då är det snack om bortkast, framförallt för färgen och så. Och det sliter ju givetvis på håret precis som på huden att inte använda något så. Nu har jag sämsta frisyren, att jag har en tofs här idag då. Att, ska bara se hur den känns på håret. Åh, vad gott den luktar. Vet du vad den här luktar? Har ni någonsin luktat på monin? Jag ska bara ha min lilla borste här. Har ni någonsin luktat på monin doften ifrån Yves Rocher, ja men ni vet. Den här med blommorna, ni vet. Då känner ni igen doften, den luktar precis så. Mm. Åh gud vad gott den luktar. Blommor alltså. Jag vet inte vad doft, alltså vad den skulle dofta om det står, men ja. Man kan ha den här i alla fall i både torrt och blött hår. Åh, oh, den luktar så gott. Blommor som sagt, luktar som monindoften ifrån Yves Rocher. Jävligt nice. Svårt att säga om den känns flötig och så. Jag har ju ett skitigt hår i F idag. Och två, svårt att avgöra det generellt när jag liksom har uppsatt hår. Men en UV-mist i alla fall. Jag kommer definitivt att testa den här mer såklart. Jag uppdaterar er mer sen. Jag kanske gör en TikTok eller Instagram Reel eller så i dagarna efter det här. Men den luktar väldigt gott och spontant så känns det lite. Jag hällde i ganska mycket ändå här bak på samma ställe. Den torkar in väldigt fort och håret ser glansigt ut utan att kännas eller se flottigt ut. Och jag har testat en hel del UV-sprayer. Jag använder det väldigt regelbundet. Och de flesta ger tyvärr en ganska flötig hinna. Min favorit just nu som jag använder är från Koola. Alltså C-O-O-L-A. Och de har en skalp och UV-mist som jag också hade med mig till Jordanien nu. Om ni såg mina senaste vloggar så har ni sett den. Och det är, den är svinbra. Den känns lite lik den faktiskt i flötighet. Älskar färgerna på den här kollektionen. Shit, shit, shit. Sen har de ju då släppt en liten kam. Kan man väl säga, eller kan man säga, det är en detangler, men jag älskar den här typen av kam. Jag har flera stycken olika, jag ska bara se om jag kan få upp den här. Det här är alltså en helt vanlig jävla kam. Den här tycker jag är lite overpriced för vad det är.
Jag har typ 100 stycken såna här typer av kammar. Det här är alltså en kam som är perfektion såklart att använda till precis det de säger. Att detangla håret, så att du har lockigare hår och bara blöter hår. Eller bara borsta håret till exempel när det är blött. Du har balsam i och sånt och reder ut det. Perfektion. Det är också det bästa användningsområdet som jag använder de här till också. Jag undrar om jag kan ställa den här så jag kan ta fram. Det här är en annan variant, men jag har flera. Den här, just den här är från My Molimenti. Och det är för att sen dra ut när man har lockat håret och det har svalnat. Och man då vill få ut lockarna utan att borsta ut dem för mycket. Då är en sån här typ av kam utmärkt. Den här är lite bredare som ni ser. Men jag har flera såna här varianter i exakt den här också. Alltså verkligen identiskt med den här. Och det är svinbra. Jag älskar ju dock färgen kan jag säga. Och en sån här typ av kam är asbra. Dock tycker jag ju då tyvärr att den är lite overpriced på Kaja Cosmetics. Fint liten kameluring. Snart kommer vi till de roliga sakerna här då. Åh, jag inser att det saknas en sak i mitt paket nu. Jag har beställt då, du vet, två av, alltså merchgrejerna. Skitsamma, jag har beställt två utav varje. Och jag ser att jag bara har fått en enda. Om ni ser här i botten ligger väskan. Sen är det då två parfymer och två body butter kvar här i. Och jag har bara tagit ut, ja ni vet, kammarna och UV-mistarna. Så jag har missat mitt, en sån här i alla fall, missat. Men det, frågan är ju, ja, jag finns den kvar i lagen nu bara. Så beställer jag hem en ny sån här, eller jag ska skriva såklart till dem så kanske jag får den som det ska. Men jag vill ju givetvis testa den här, det här är face misten och det är också, jag måste ju ha en till vinsten. Jag löser det, I promise you, I will solve it. Jag löser det, nu i alla fall ska vi se här om jag kan, fan. Det här med att få upp saker hörni. Ja, det här är ju en unboxing och inte en professional video så att säga, så vi bjuder på det idag. Mistarna är ju lika fina alltid alltså från Kaja. De har verkligen lyckats med mistflaskorna tycker jag. Och de gör ju också mistar generellt jävligt bra på Kaja. Både setting sprayer och face mistar. Det här är alltså en multifunktionell sommarmist. Så den här får man bara använda på sommaren hörni. Det är helt olagligt att ha den här på vintern och så. Refreshar huden, återfuktar huden efter en lång dag i solen. Den har naturliga extrakter. Okej, vad är naturliga extrakter då? Hur som helst, efter det så står det aloe vera och hyaluronic acid. Hyaluronsyra. Antingen ska man använda den på morgonen för att återfukta huden eller för att lugna huden på kvällarna. Spontant så tycker jag, jag vet inte. Det är en mist liksom. Det kommer inte vara någon lika fina mistar som alltid. Nu ska vi se, jag har en fläkt här så jag måste spruta så här, annars försvinner de bara. Den luktar jättegott. Ganska stark mist ändå. Ni ser ju också att jag tog mycket. Och varför gör jag det då? Jo, nu ska jag ta min lilla fäderboa här. Okej, det är inte vad det är, men ni förstår. Och anledningen till att jag säger så, det är också internskämt. Min systerson tog upp den här och bara, åh, en fäderboa. Och man bara, nej men det är inte vad det är, men nu är det internskämtet. Hur som helst så tog jag ganska mycket nu då, för att jag vill ju såklart ta reda på då om man blir flötig utav den här misten eller inte. För en återfuktande och refreshande mist vill inte jag bli flötig i huden av. Så vi ska se här. Ja, lite. Aloe vera kan ju vara lite sådär glansigt, men jag ser ganska fräsch ut i huden. Jag hade dock inget puder på ansiktet innan och ganska mycket lyster. Mm, men ändå fin och härlig och så. Jag ska säga det, att det saknas en produkt så här i orden också. Det är ingen panik, don't you guys worry alls faktiskt. Ja, men ni behöver inte stressa över det, det är sånt som händer när de paketerar varor helt enkelt. Det är liksom inte mer än så. Det händer ibland, jag vet att jag saknas någonting från Kaja någon gång, jag kommer inte ihåg vad det var. Det var något ganska stort någon gång som var borta. Undrar om det var när penslarna släpptes. Det finns video på det, finns ju på YouTube redan. Jag har säkert döpt den till något jättedramatiskt. Men oavsett så saknades det. Och om jag minns så var det inga konstigheter. Jag fick det nya liksom utskickat direkt. Så det var inga konstigheter. Den har luktat väldigt gott, den kändes väldigt skönt på huden. Ingen irritation i ögonen vad jag kan se. Jag köper att den kan vara både återfuktande och lugnande. Men jag är inte irriterad i huden nu. Jag har inte solbränt mig och ja, but it's pretty. Nu kommer vi till de två roligaste sakerna. Vi lämnar parfymen till sist eller? Vi börjar med bodybutterna då. Jag ska bara ställa bort den här någonstans. Det här är alltså
Silky Sensation Body Butter. Och är det någon som älskar att smörja sig så? Jag älskar att smörja mig. Det är typ det bästa som jag vet. Smörj, smörj, smörj. Och den här gula glada burken luktar ju gott nu och känns bra. We won't be friends. Nu ska jag ta ner den här lådan på marken, hörni. Because I am excited. Så här ser burken ut. Snygg burk, standardburk. Den är gul. Jag älskar färg. Är ni chockade? Åh, snälla. Någon sa till mig att den här luktade så himla. Jag undrar om det var... Åh! Den här såg ju väldigt snuskigt ut. Väldigt pornographic liksom. Oj, oj, vad skön konsistens. Åh. Okej. Let's get back to business. Åh gud, jag är lite traumatiserad nu. Okej. Nu ska vi se här då. Jag börjar med att ta... Åh jävlar, jag börjar med att ta det här som är på locket här så jag inte slösar någonting. Kräm i helhet det här hemmet, vet ni. Så ska vi börja med att smörja in armarna. Åh vad gott det luktar. Jag måste bara doftsöka lite i mitt huvud. Det är ingen doft som är såhär, jag tror att det här skulle vara, ni vet, Sol de Janeiro dupe som alla andra släpper på somrarna, ni vet, vi snackar kokos, vanilj och ni vet att, jag lever för det, inga konstigheter, ni vet. Men, det här är inte alls en sån typ av doft, den är väldigt söt, det kan jag säga direkt. Väldigt söt, det är definitivt vanilj i botten, undrar om det stod på kartongen, jag vet inte ens vad jag la kartongen nu, men jag har ju den andra oöppnade här då, nu ska vi se. Det står bara lotion eller? Det står inte ett jävla dritt på den här kartongen, hörrni. Det står bara att det är cheasmör och macadamia oil i. Too fancy. Konsistensen är, vi ska se om ni kan se, det här är min burk så jag pillar bäst i den jag vill. Den är rik men inte speciellt fet måste jag säga. Och det är en typ av kräm som jag gillar. Jag ska smörja mig lite här på låren även om ni inte ser det. Åh, är så torr så ni. Konsistensen är definitivt fet. Men inte, nej den är rik, förlåt. Den är rik men inte fet. Jag skulle säga, jag vill ge något bra, du vet jag smörjer mig så mycket. Jag har hudkrämer down, alltså jag känner som att jag har testat allt. Och jag är en sucker för att de ska lukta gott. Men den här luktar ett, som ingenting annat riktigt som jag har testat. I alla fall ingenting som så här, ni vet, kling, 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 kling. Du vet, direkt så. Den är söt, den är blommig, den är absolut vaniljig, men den är inte kokosnötig. Och den är inte speciellt tung, den luktar jättegott. Jag hoppas verkligen att den här doftar, alltså att parfymen doftar likadant. Då har vi en vinnare, ding, ding, ding. Den luktar supergott och den känns väldigt bra. Och det var det jag skulle komma till då. Konsistensen är en typisk lotionig. Den är inte, det här är inte nödvändigtvis ett body butter för mig. För det är så de säger vad body butter. Alltså jag vet inte vad definitionen, alltså den riktiga definitionen är. Det finns ingen, men body butter för mig är... liksom fet och typ lite smörig. Och den här är mer traditionellt lotionig. Snarare lite mer upppuffad och geléig liksom. Den smälter på huden. Åh, väldigt, väldigt härligt. Måste ha lite till. Och den är verkligen... Den luktar jättegott. Den här ni. Ska jag ställa direkt vid sängen. Den här kommer vara slut om någon vecka så ni. Fy fan vad jag älskar att smöra mig. Jag är så snustorr. Här står det ju på burken står det lite. Smooth as silk. Jag vet inte riktigt hur silk känns. With this body butter emulsion. Okej, så de säger själva att det är en body butter emulsion. Och det är ju verkligen en bra beskrivning tycker jag. Rich och soft feel. Ja. Nourishing ingredients. Det är glycerin, olivolja. Älskar inte olivolja i för att jag brukar få så jäkla mycket kloggade porer på kroppen. Det är inte avgörande men det kan vara en red flag för några. Bättre dock tycker jag en kokosolja om jag nu ska välja. Alltså för min hud då. Macadamia, olivolja och glycerin som hjälper till att moisturize your skin. Jag gillar att de har skrivit på framsidan, ni vet att shea butter är liksom avgörande men inte på liksom beskrivningen. Oavsett, känns väldigt god och väldigt härlig. 175 mil, vad betalade jag för den här? Ligger det en fraktsedel i den här? Nej, det är det inte för ni. Nej, det spelar ingen roll. Superhärlig liten, eller stor kräm. Ser mycket taggad ut för det. Jag ska också säga, vet du vad, jag ska bara ta upp de här sista. Här har vi då The Perfumes. Men nu slängde jag ju då iväg lilla väskan hörni. Oj, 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 oj. Ska jag lägga de här framför mig. Vi ska hoppa över till parfymen alldeles strax. Men jag har ju då också en... liten viska och den här beställde jag inte till mig själv. Den här beställde jag bara till er så jag pillar lite bara
på er, den som ni kommer, en av er kommer få. Men det är för att jag behöver inte fler såna här små väskor. Men det är så en, ja, som du kan förvara alla de här i, typ på stranden och så. Jävla konstig closure, alltså tre knappar bara. I don't know man, I don't know, but I'm good with it, it's yours. Det finns säkert en jättebra användning, jag har bara så jävla mycket, ni vet, väskor och sånt, jag kan inte ha en till. Den slänger jag tillbaka i lådan. Nu kommer vi då till den sak som jag tycker är roligast, och jag var så här direkt när jag såg den här kollektionen. Jag hade ju verkligen önskat på en lika fin sommarkollektion som förra året, du vet, med ansiktspaletten och det. Men jag är i alla fall otroligt glad att det är parfym, för att jag tycker att dofterna från Kaja har varit superhärliga. Jag har en recension på samtliga av Kajas parfymer här på min YouTube-kanal. Jag länkar den, där finns en spellistan för Kaja, och den, jag länkar den här uppe. Men efter det så har de släppt då den här turkosa, som är superhärlig och superfresh. Men nu har de alltså då släppt Le Soir Lumière, och jag kan inte prata franska, så jag tänker inte försöka, men den är så fin! Alltså den här är, det här är den finaste parfymen som de har släppt. Alltså, fuck kartonger, det hatar jag. Men alltså den är så fin, och jag älskar det gula. Och jag gillar verkligen Kajas branding på parfymerna, jag tycker att de är fina. Alltså, jag gillar verkligen, du vet, från början hade de stora bollar så här. Jag är glad att de har skippat det. Oh. Nu har jag, vill jag säga, bodybutteret på. Jag ska spruta den här på någonting här. Jag ska spruta den typ här någonstans där jag inte har, typ på, jag kan köra det här på klänningen längst ner. Jag börjar det. Det här är alltså inte på hud då, det kan ju spela lite roll. Oh. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, nu som sagt, jag har ju bodybutter på mig idag. Mycket ska vi ha nu, ni behöver inte oroa er över mängden. Jag ska inte gå ut bland människor och ge någon en parfymchock. Jag ska bara få en ordentlig bild. Jag försöker lära mig att man inte, ni vet, ska gnugga emot. Jag har vetat det i flera år och ändå varje gång jag tar parfym. Ni vet, för att man, okej, förklaring, det är ju för att man tar sönder molekylerna i parfymen. Ska vi låta den här torka in lite? Okej, jag önskar att jag hade min telefon här, det har jag inte. Vad var doftnoterna på den här stackaren då? Alltså vad sa Kaja? Kartongerna säger inte ett jävla dritt i alla fall. Jag ska låta den här ligga i en och en halv minut, sen ska jag komma med en. Jag tror redan att ni vet att mitt första intryck är mycket gott, men låt mig bara låta den lägga sig lite grann, så ska vi se. Okej, alltså. Oh! Två parfymer har gått, tänkte jag säga. Två minuter har gått ungefär. Jag gick och hämtade min telefon, jag var tvungen att läsa här. Toppnoterna är bergamott, apelsin, äppelblom, svart vinbär. Hjärtnoterna är jasmin, natthyacint, liljekonvalj är det jag känner så himla mycket. Det var samma sak med bodybutteret alltså. Heliotrop. Basnoterna är vanilj, oh, mysk, oh, bärnsten, oh. Alla tre är noter som jag älskar. Och det står då Le Soir Lumière har en varm, sensuell och blommig doft som för tankarna till ändlösa sommardagar. Noter av bergamott, jasmin, vanilj och mysk skapar en förförisk doft som fångar känslor av värme och harmoni. Och wow, vilken bra beskrivning. Jag har sagt innan att jag tycker att de har varit dåliga på att beskriva dofterna på hemsidan. Det är så här, går inte alls ihop med vad jag har upplevt de här som. Jag köper det här 100%. Jag känner verkligen vaniljen, men det är inte en överdriven vaniljdoft. Det är bara, vaniljen är bara där bak, den kanske blir mer eller mindre vaniljig under dagen. Det är såklart svårt att säga i en sån här typ av unboxing. Åh, oh, men den luktar ljuvligt. Blommorna, liljekonvaljen är jättetydliga på mig. Fräsch, inte, alltså blommig och söt utan att vara för söt eller för blommig. Det är en fin harmoni. Jag älskar att det verkligen påminner mig om sommar. Utan att vara som en tantparfym med blommor. Det är inte två, en typisk som sagt kokosvaniljig doft. Som är så jävla vanligt i sommaren. Den känns ungdomlig, fräsch, söt, blommig och vaniljig utan att någon av de här sakerna liksom tar över. Att flaskan sedan får, har ett fint, eller sjukt, wow, att flaskan sedan är fantastiskt vacker, det är det ju ingen snack om, så himla fin. Det är hela kollektionen är faktiskt super super fin. Så tycker jag att det här, sitter den här parfymen bra på mig, då kommer det att bli lätt bästa från Kaja, ingen snack om saken. Men ärligt talat, det här kan bli sommarens parfym på mig alltså. Åh, jag ska sitta här och bara snorta, tänkte jag säga, men det låter inget bra när det är fredag kväll.
Jag vet ingenting. Men alltså jättefin. Vad säger jag då om Kaja Cosmetics sommarkollektion? Ljuvlig eller? De här två åker rakt upp i mitt badrum. Kammen ska användas kan jag säga. Ser jättemycket fram emot att se hur UV-skyddet funkar på mig. Och misten är en mista, så ärligt talat. Jag är inte tvärmycket fan av mista. Jävlar vad gult det är nu i skärmen. Men alltså det här är, det är en fin kollektion. Jag hade ju gärna sett smink inför sommarkollektionen. Men man kan inte få allt, gissar jag. Så jättefin får jag ändå säga. Och kul att göra en liten unboxing så här väldigt oseriöst. Och bara, det här är vad jag tycker, bitches. Jag vill gärna höra alla era tankar. Har ni köpt kollektionen så lämna jättegärna en liten skrudelutting i kommentaren nere. Och givetvis tävla om hela kollektionen. Jag har ju ändå redan köpt den av varje då. Förutom biften då som inte kan jag skicka då. Så har jag redan köpt dem. Så lämna gärna en kommentar. Var med och tävla. It's all in good fun. Tack för att ni tittade på dagens video trots att det var bara en liten truddelutt. Och sen så syns vi igen på söndag. Och då syns vi i en vlogg.